Avslutningsvis, gais, Mats Persson har investerat och byggt ett lag på sitt sätt. Hur ser du på hans agerande på lag, när det gäller lagbygge? Ja, han har ju juridisk kandidatexamen och det förstår man. Han kan ju detta med avtal och han kan också en hel del om ekonomi. Men han är också väldigt äventyrlig och man har ju sett de här felvärvningarna som han har gjort historiskt så att säga. Men han har också gjort bra värvningar så att det kan gå vad som helst. Fågel eller fisk, det vet vi inte. Nej.